med det, va? Nej då. Nej! Du är klar. Du tar fiskarna. Det går jättebra. Fläst mot dem med oss. Jag tror du menar att jag är klen. Nej. Jo. Det är mer att det ser lite... Det är inga riktiga sjöben. Nej, kanske inte. Hello, this is the big famous YouTuber Hasemike. Hey, we're going on a vacation. Tjena allihopa. Idag är jag ute med en superhemlig människa som ni inte kommer få se någonting av. Vänd på kameran. Hej, hej. Nu tryckte du någonstans. Ja. Vi ska ut och fiska i vår lilla träskbåt. Han var skit i linsen då. Det är balen. Vi ska åka ut i träskbåten. Tanken var att vi skulle fiska gädda, så vi lånade en motor av åguren Sonny. Tada! Jag drar av startsnöret Sonny. Förlåt. Men så vi fick ändra planen, så det blir antagligen lite abborrfiske. Det blir lite blandat fiske. Vi ska ut och fiska. Dödsmördarmaskinen är med. Oh! Där jagar de. Nu ska vi fiska. Vi ses snart. Åh, oh, vad gullig den är! Kolla Vilmusen. Hur fisken Vilma? Håva den. Ja. Bra Elin. Catch of the day. Ska du ta upp den också eller? Ja, men jag tar bara kroken på en gång. Kan du inte visa den för kameran? Nej. Jag orkar inte Vilma få smaka. Varför ser du så skitnödig ut? Alltså jag hatar det här. Men kör tumgreppet då. In med tummen i munnen. I munnen. Det är lugnt, de har inte så vassa tänder. Varför sprattlar han inte när du håller den då? Nej, jag ångrar mig. Åh, jag fattar inte varför. Nej, nej. Ska du hålla den? Nej. Det sätter stopp. Jag är ledsen. Hej då. Jag måste verkligen bli bättre på det där. Vem är du? Vem är jag? Levande körade. Yo. Mm. Fisk! Oh, det här var fisk. Jo, jo, jo. Så säger du nu. Nej. Bara. Hans, Micke, ljuger du för Nej, mig? Nej, jag ljuger inte. Det är som att vara ute med ett barn. Nu vet jag hur det är. Jag har tre barn i alla fall. Det kanske var en babbor eller för det var ingen gäddtänd. Oh jävlar! Han hoppar nästan ner. Han är busig, pappa. Han är alldeles tossig. Han får inte ordentligt. Vänta då, vad kvar. Oj, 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 den är så stor. Om jag gör med fingret här så. Han är jättefin. Ja. Schysst, det är någon skit på mig. Oj, oj, oj. Så. High five, Vilma. Jättebra var det. Nu har ryssen kommit. Hej, hörsje. Säg nu. En abborre. Oj. Snyggt. Nej. Nej. Nej, men det var inte meningen. Jag blev väl inte arg. Jag tittade bara. Jo, så här. Den var inte jätteliten i alla fall. Nej. Det är kul att du skämlar bort den. Det var din enda chans. Du har en chans! Det var ingen som såg den fisken. Jag såg då ingenting i alla fall.
Nej, det var jag som kastade äpple. Nu åker vi. Tajt paja, schysst lägg. Jävlar vad han kör. Hörru, coola Ola. Sakta ner lite. Men den har ju typ gäddränder, jättetydliga. Eller vad säger abborränder? Jag menade att det ser typ ut som en korsning. Du håller den här, kan jag ta på mig en tisha i alla fall. Nej men skit i det. Oj, den är stor det. It's a piggy. Okej, nej! Du nuddade aldrig tafsen. Jo. Nej, det var ingen som såg. It was a GS. High five, Vilma. Fisken är borta. Bra jobbat, pappa. Hello, gorgeous. Oh, jag blir så nervös. Nej, vi kommer aldrig komma. Ja, kanske. Nej, det är för högt vatten. Ja, typiskt. Vi kommer aldrig få någon fisk nu. Vi är på fel sida. Vad har du fått i din bar? Jag har fångat den fisken nu. Den rätta arten. Oj. Ser den? Jag lossnar han. Oh, berätta vad du fick den på. Skitsak samma. Han rör med åt oil. Det var nästan. Var han borta eller? Nej, här var han. Han ger på bara. Åh, snyggt. Störst idag i alla fall. Ja. Oj, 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 vad stor den var. Den var fin. Jösses. På en, oj, på en röd motoroil. Får vi sätta igång en liten GoPro nu då. Oj, oj, oj. Nej, gör det. Att man gör som stonkar så här mycket. Bra! Snyggt, Hasse Mike. En nätta watermelon red flake. Tiger levererar den va? Jättemycket fin. Ja. Han skötte fisk i alla fall. Den smaskar Vilma. Släpper vi tillbaka den. Bildet är ett skönt montage. Hund som står på beteslådor. Okej, kom igen! Ta den! Åh, oh, snyggt! Bra ljus! Jag älskar när man skriver fiskband på kolla kameran. Jag syntes det att det blev lite. Mongo sakta. Och det är så jäkla varmt och solen bränner så man måste ha tjocktröja och elände, elände. Det är jättefin ljus. Lekfärgad där också. Så han måste tillbaka och ta hand om sina... Åh, han har svalt den. Han har blivit precis slicead.
Oj, vad mörk den är. Chokladbanan. Jättefin gös. Är det PV på gös? Nej. Jag tror inte. Snyggt. Och släpper vi tillbaka han. Ja, du vill med. Oj. La banana. Vad har du gjort, Elin? Men vänta, den är klar. Jag fångade den där fisken. Ah, vilken den fisken, den ger där? Nej, det här är en havsöring. Laxborren, det är laxborren. Vilken jig? Det här är Pippi. Det är den du har målat. Victoria. Den kan vara lång. Den kan vara kort. Han är fan upp och ner. Du har satt det är för att du håller den upp och ner. Ja. Jag visste det. Du tar med det va? Nej då. Där ja. Jättefin. Kan det vara min största? Nej. Men vi kan absolut väga den om du vill. Det spelar ingen roll. Ska jag släppa tillbaka? Ja, släpp den. Jättefin. Ja. Kanske skulle mäta dem ibland i alla fall. Bästa coola gäring, ja. You got a fish over here. What is it? Oh, en fin bulle. En fin. En riktig kompis. Var sitter krok? I övre munhålan. Aj, vad sa du? Där den ska jag sitta. Oh, oj, den här är helt orange under också. Ja, det var den förra också. Alltså. Oh. Aj. Ja ja. Nu får du tag. En riktig kräftnacke. Oh. Jag behöver lite hjälp. Oj. Det här var ju fin. En riktig kräftätare. Vill du väga den? Ja, det vill jag nog göra. Hur stor var den? 064. 640 gram. 640 gram. Den funkar bra, den lilla Pippi. Okej, okay. Hejdå. Nej, förlåt. Jag blir så exalterad, förlåt. Du kommer få nästa. Är den jävla eller? Jag vet inte. Jättefin abborre. Ja, bra så. Here you go, pappa. Nej, jag måste ta hand om mitt på. Åh, oh, nej! Ja, den sitter kvar. Nej! Jag bara goppa lite här. Så. Oh, förlåt, Vilma. Nej. Ah. Och den var nog jättefin. Det var kul, då har vi hittat något som... Ja. Japp. Nej, dubbeldel också. Ja, bara... måste... Hela ögat ja, sitter ja, fast. Ja. Fin fisk. Snyggt fiskat, Elin. Tack, Hans, mycket. Det känns bra. Slutet gott, allting gott. Ska du typ och visa någon två sista? Vi avslutade dagen med en dubbel. Slutet gott, allting gott. Fimpar vi dem där, dödar dem, kastar dem till vargen. Beredda? Ett, två. Snyggt, nu måste jag landa kissa. Ja, ni alla rövar och banditer. Jag vet inte hur mycket fisk det blev idag. Det blev några gösar, tre gösar tror jag. Det blir många korta klipp. Gud, det vill bara kissa. Oj, oj, oj. Nu kör vi lite motor samtidigt som vi kör ett litet outro. Jag är svinnöjd med dagen. Jättenöjd. Jättebra. Det har varit jättebra. Jättebra. Jag har sovit, jag har ätit, ja. Jag har fått fisk. Jag skulle filma någon till en power när jag blev på åt, men det blev aldrig av. Jag fångade fisk istället. Det var strax innan jag fick gäddan som hon sov. Så det här var vår lilla kick-off till
Vi håller på att dra ihop en liten webbshop där ni kommer kunna köpa alla dessa fina betorna. Ja, jättebra. Nu ska jag köra snabbt som tusan in till land, för jag håller på att kissa ner mig. Ni får ha en fantastisk trevlig dag, så ses vi nästa gång. Tjingling.